God morgon på er. Nu är det måndag den 13. Woohoo! Och det är Bali-dags snart. Så morsan kommer, skjutsar ut mig till Arlanda. Och där ska jag möta lillemor. Mm. Så här börjar. Idag börjar resan till Bali. Negativa är att jag läser på internet att det ska vara regn hela jäkla veckan där nere. Så att jag känner mig otroligt otaggad just nu. Jag hoppas att det inte stämmer. I alla fall alltså regna lite och kanske lite sol. Så man får lite bad och lite färg på sig. Men jag får i alla fall komma iväg. Och jag ska sova. Jag ska sova som en tok på planet. För att jag är så trött. Och så sov dåligt i natt. Men det tänker inte jag att slå tid på nu. Utan här börjar min resa till Bali. Följ med. Dagens outfit for today, folks. Är ni redo att åka? Ja. Så nu ska vi gå och, vad ska vi göra nu lillemor? Toalett, äta. Just toalett börjar vi med. Kanske gå till toalett. Ja, som sagt, nu har vi tagit oss till Arlanda och checkat in väskan. Jag hatar att filma mig bland folk, men jag har lovat en liten video till hela släkten nu när vi ska. Så fick jag helt enkelt också vara med, fast jag inte har skrivit på något papper att det är godkänt än. Lillemor, du ingår i hela resan, du är ju paketet liksom. Precis, okay. Vi ska väl helt enkelt bara hitta en toa, pissa lite och sen så ska vi käka lite. Gud vilket fint språk jag använder. Kör ni? Ja, du ska också. Det här kommer inte gå bra. Ska jag hälla? Eller, ja, nej, du ska hälla. Sådär då, då säger vi skål. Skål och trevlig resa. Ja. Storytime. Vart är vi? Vi är någonstans. Om några timmar så landar vi i Dubai. Vad kollar du på? The Fate of the Furious. Och då filmen är Fast and the Furious. Och vad gör Caroline? Caro sitter och lyssnar på musik. Puss, hon har producerat här. Där gör jag lyssnar på musik. Och väntar på att vi ska landa. Ni finns inte bara så här. Alltså jag blev imponerad när jag går av planet. Jag har en egen tv-skärm. Vart är vi nu då? Dubai! Runt hörnet. Nu ska vi till våran gate. Och vi ska dit precis. Upp på den här rulltrappan ska vi nu. Klockan lillemor, den är... Min klocka går i svensk. Min klocka går i svensk tid. Kvart i elva. Dubaisk tid tänkte jag säga. Dubaisk tid är vi nu. Så nu ska vi hitta... Du kommer göra sådär i varje filmklipp. Jag hade hoppats på att kanske se ut lite, men det gör jag inte. För det är så jävligt. Inte än. Det är mörkt. Så nu är det 10 timmar. Det är 10,5. Nej, 10 timmar är det vi ska flyga nu. Fast först har vi några timmar slå ihjäl här. Ja, precis. 2 timmar. Innan vi ska till gaten, i alla fall. Yes. Yes. Och jag vet inte riktigt vad det finns att göra här heller. Det får vi se. Det får vi se. Men vi har varit på Dubai flygplats. Japp. Yep. Och på buss. Precis. Som vi trodde att vi skulle bli kidnappade i. Nej, kan du tro det. Den var jävligt lång, om man säger så. Vart är vi nu då? Vi är på flygplanet på väg till Bali. Ja, Bali var det ju, just då. Precis, det är Bali vi ska till. Så att nu så ska vi försöka sova lite här. Karo behöver sova. Jag behöver sova, jag är grymt trött. Så att det här är sista planet. 10 timmar tar jag. Kolla, den var lite mer fancy. Eller hur? Woo! Nej, jag är för trött. Det här vi borde kolla om på filmen. Ja, nej, det är bara att sova nu. Godnatt. Nu är vi äntligen framme. Bali! Bali! Jag bara, kan vi filma ut? Vi kan filma sådär. Ja, lite.
Ni kommer få se. Eller ni, vi alla. Vi ser palmer. Vi ser palmer. Då vet vi att vi har kommit rätt, eller hur, lillemor? Yes. Det är molnigt, men det är... Kom och snabbt där. Du hittade nötterna. Titta. Jag vet inte om ni såg det, men... I alla fall, så det är molnigt, det är varmt, det var 29 grader va? Ja, 29 grader. 28. Så att nu ska vi gå genom flygplatsen här och hitta vår minivan. Yes. Så, oj. Sådär. Önskar oss lycka till.